Oh. Aj. Oh. Du, jag vill inte att min skatt ska vara sönder. Jag provar nageln. Ja, den är bra. Nej, du får prova. Ja. Testa den. Oj då. Nu gick ju alla av. Jag måste ställa upp det igen. Kan du vinna? Och Mats. Det där får vi ställa undan senare. Ställ upp nu, gnällis. Ingenting har ju hänt. Ser ut som att jag har blivit attackerad av ett schackbräde. Det var klantigt av dig. Fåglar ska man vara. Visst är vi coola. Så glad ska man vara.